Mumin och den osynliga flickan. Det var en varm och vacker sommardag. Solen sken från en klarblå himmel och Mumindalen såg så grön och inbjudande ut att det var helt omöjligt att sitta inne. Lilla My och snorkfröken skuttade redan omkring på gräset och lekte. Mumintrollet skyndade sig ut till dem tillsammans med Ninni, det osynliga barnet som bodde hos Mumifamiljen. Ninni hade blivit osynlig efter att ha bott hos en elak tant där hon varken fick leka eller skratta. Hon hade blivit rädd för att synas och rädd för att märkas och långsamt bleknat bort. Till slut hade hon blivit helt osynlig. Hemma hos Mumifamiljen hade Ninni blivit synlig ända upp till halsen, men hennes huvud ville inte komma fram. Som tur var hade hon en vacker rosett i sitt osynliga hår så man kunde alltid se var hennes huvud slutade. De fyra vännerna lekte kurragömma i skogen och på vägen dit hämtade de Sniff. Han låg som vanligt hemma och tog det lugnt. God morgon, mina vänner, gäspade han och tittade nyfiket på det ställe där Ninnis huvud skulle ha varit om det syntes. Hur står det till, Ninni? Bara bra, tack, svarade Ninni med sin svaga, tonlösa röst. Strax därpå sprang allesammans längre in i skogen. När de hittade ett ställe som var bra för kurragömma gick Mumintrollet igenom reglerna mycket noga. Han tittade på Sniff som var otålig att komma igång. Vi måste öva en gång först för Ninnis skull, sa Mumin. Det behövs väl inte, ropade Sniff otåligt. Jo, det gör det, för Ninni har aldrig lekt kurragömma förut, sa Mumin. Va? Är det sant? Sniff såg förskräckt på honom. Hon har aldrig lekt någonting alls förut, förstår du, Sniff, förklarade snorkfröken. Mumintrollet var den första som skulle stå. Han blundade och började långsamt räkna till 20. Nu börjar jag. 1, 2, 3. Snorkfröken, Sniff och Lilla My sprang åt olika håll, men Ninni sprang bara fram och tillbaka framför Mumintrollet. Han öppnade försiktigt ena ögat. Skynda dig att göm dig, Ninni, viskade han. 4, 5. Ninni sprang bort till ett träd och ställde sig bakom det, men stammen var inte tjock nog för att dölja henne.